Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agriam. Den här gången så går jag igenom mest för matte 2 sidor, aria och volymskala. Men även i matte 2a, matte 2b och matte 2 vc vux är det fördjupningsavsnitt. Så jag går igenom till alla er då som läser den här. För matte 2a kanske Ja, tänker ni kanske att ni har inget behov att lära den här men uh, går ni vidare i er utbildning så till exempel om ni ska läsa 3b eller 3c så det är det jätteviktigt att ni kan detta också. Eh, det 2b och matematik 2 lika så. Eh, ja, ska vi börja. Jag om längdskala förut. Så längdskala eh, vet ni redan att det finns förhållande mellan längderna. Så kartor har vi använt om skala. Men nu ska vi fördjupa oss lite om eh, skala och volymskala. Det eh, står här att eh, längdskala till exempel ni har två föremål här. En stor och en liten som ni ser här. och Deras längdskala är eh, om vi tittar på 6 si och 9 då så har vi 6 dividerat med 9 har vi förhållandet mellan dem är 2 tredjedelar. Men även radierna 8 Så har vi också 2 tredjedelar om vi för, förkortar det med 4. Så Längdskalan på den här är 2 tredjedelar. Om vi tittar på areaskalan då, orie, Så om vi tittar på arean på den här, den här så har vi radien gånger radien, så har vi 8 multiplicerat med 8 multiplicerat med pi. Dividerat med. Så har vi 12 multiplicerat med 12 multiplicerat med pi. Så har vi, pi går, går ur, så har vi 8 12 delar är 3. Nej, två tredjedelar menade jag. Åtta delar har vi sagt innan, så två tredjedelar. Om blir multiplicerar med och en till, tredjedelar. Och pi har gått redan, så har vi fyra niondelar. Eller, kan vi säga två tredjedelar i parentes, i kvadrar. Så den här som ni har fått här, kvadrerar de bara. Så har ni redan Aries skala. Ska vi titta på volym på båda då. Volym på båda. Volym på den lilla är 8. här med 8. Olypisär med p. Det vill säga med höjden det är 6. Det är med 12. Det vill att med 12. Det vill säga med pi. Det vill säga med, med 9 som är höjden. Det här blir 1. Om vi förenklar den här, då har vi 2 och 3. Och har vi 2 och 3. Har vi 2 och 3. Så det då ser du att vi har två upphöjt till tre. Eller, vi kan jag, kanske jag göra så här. Ja, det, kan, det är okej okay att göra så. Dividerat med tre upphöjt till tre. Eh, tre, inte två. Eller kan man skriva två tredjedelar upphöjt till tre. För att sammanfatta den här nu som vi har gått igenom. Kan jag gå till min nästa. Då har vi, om längdskalan är a, b delar, så är areoskalan kvadraten av a b delar. Och, och volymskalan är kubik av a b delar. Det var den sammanfattning som vi har gått igenom. Ska vi titta på några exempel nu då. Triangel, T1 och T2 är likformiga. T2 är en avbildning av T1. Bestäm längdskalan. Så om vi tittar på längdskalan först nu då. Oj, vad Längdskalan, så 8 12 delar Förenklar vi den så har vi 2 eh, tredjedelar. B, Arje-skalan, som vi har sagt innan så har vi två tredjedelar i kvadrat så är det 4 niondelar. Arjen a, den här ska vi leta efter. Så har vi c här nu då, kan vi kanske använda det här. Så har vi arean. 1 dividerat med a. Det är en skala då. Så har vi längden, enarieskala. Här är fyra niondelar. Har jag 1 är 32 delat med a är lika med 4 nio delar. Om jag multiplicerar båda led med a, med a därför det är Därför att i division som jag har nu så har jag 32 det är lika med 4a delat med 9. Om jag multiplicerar båda led med 9 och jag dividerar båda led med 4 så har jag 4 och 4 blir 1 9 och 9 blir 1 så har jag a ja, är lika med 32 dividerat med 4, vad blir det? 8 Så har jag Den här är 8, den här är 1. Så har jag 72. Ja, vad blir det nu då? Centimeter, kvadratcentimeter. Det var den min. Ska vi fortsätta? Eh, det var inte i ordning. Så. Så ser ni den här då. Två vaser har samma form. Men olik, olika storlek. De är likformiga då. Den större vasen är 15 cm hög och har volymen 1000 kubikcentimeter. Den mindre vasen är 9 cm hög. räkna den mindre vasens volym. Ska vi titta först på volymskalan då. Så har vi 9. Eh, 15 delar. Så har vi i, i kubik där. Så har vi 9 i kubik. 15 i kubik. Eh, eller kanske vi tar det som det är. Så att vi har volym till mindre, vasen. Mindre säger m sklev. Mindre, sen volym av den större och deras volym skala är 9 kubik, 15 kubik. Så har vi dividerat med tusen, har vi det. Är lika med nio upphöjt till tre dividerat med femton upphöjt till tre. Multiplicerar vi båda led med tusen, därför det en division. Så har vi volymen till mindre basen är, ja, om jag räknar den här nu då, är nio upp till 3. Multicer med 1000 delar med 15 upp till 3. Så får jag 16. 216, 216 kubik centimeter. Och jag ska gå igenom eller jag ska läsa alla uppgifter i boken igen då. och vi ses där och jag hoppas att ni lär någonting av detta. Lycka till!